Oj, vad gör jag då? Ja, du försvann. Puff. Höpp! Där är jag, utan mössa och allt. Okej, nu är vi i isvärlden. Ja, nu ska vi förra gången var vi i ökenvärlden. Det här är värld 3, vi spelade värld 2 igår. Kolla den där snögubben. Vart? Oh no, you didn't. Oh no, you didn't. Du menar att han säger det alltså? Snögubben, ja. Kolla nu när han kommer tillbaka. Ja, okej. Okay. Oh no, you didn't. Oh no, you didn't. Skulle kunna säga talk to the hand också. Han har inga händer. Nej, det var overkligt sagt. Ja, det är overkligt. Snowball Park. Ska vi vad fan händer med träden? Ska vi testa Toad och Luigi lite grann också kanske? Ja. Då kan jag bara. Har du sett att man får såhär eld i baken? Ja, jag vet. När man sprungit... Åh! Halt! Fast jag dog inte av snöbollen. Det snöjde den. Ja, men han har ju taggar på sig. Ja, så men... Det kommer ju garanterat bli skadat. Nej, men alltså han var ju på mig. Ja, jag hatar det här. Alltså. Nej, fan. Klättrar upp i träd så kommer jävla... Ah! Shit! Det... Här har vi faktiskt en stjärna. Ja, den ska vi ha. Den är inlåst bakom någon force field. Nej, den är inlåst bakom den där. Jag vet inte vem som tog den. Nu vill jag ha lite power. Du, tryck på minus. Ja, men det är så jävla... Okej då. Nu ska jag skjuta snöbubben här. Smält. Linus, snögubben hade en fel. Där var han. Titta vad tjock jag är. Åker de på korvar? Nej, en stor skridsko. De sitter i en stor skridsko. Mario 3. Ja, nu. Du får inte. Nej. Ja, man får bara vara den här. Men det kanske är smakprov inför nästa. Där har du två! Tre skridskor! Vi kastar snöbollar på de härifrån först. Oj. Nej, jag gjorde inte. Du Tanuki Mario fortfarande. Ja. Ska jag köra för? Såg du vad tjock Pete? Nej, kolla, vänster. Här var det något. Bra. Pengar. Ska vi dra ner och ta skridskor? Ja, nu tar vi skridskor. Och så ska vi ta 8 mynt när vi har skridskor. Oh! Nej! Det måste ju finnas en till. Det fanns... Ja, du får väl åka i så fall. Nej, det finns ingen mer. Men vad fan? Varför dog de? För att jag kanske råkar... Det var för bra. Ja. Nej, kolla hur tjock jag är nu, kolla. Du, varför du har kjolen innanför dräkten ju? Nej men gud, vad gulligt. Inte så konstigt. Konstigt va? Eller så är hon prego. Mer än tanuki. Du, kom. Nu tog du det för långt. Kom nu, det är en kanin här. Vi ska ha kaninen. Tog kanin här. Nu ska jag kasta snöbollar på den här. Nej, Ludde! Jag är inte i bild. Hjälp! Nej! Kaninjävel! Ta den! Okej, du tar där så står jag här och väntar. Okej. Nu ska jag kasta snöboll. Nu kommer han! Nej! Han lurar ju oss! Fuck! Okej, jag tar ner den så står du där nere då. Ja, så skjuta snöbollar. Skjuta. Bra! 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 Nu har vi inte mycket tid på oss. Nu är det speedrun! Speedrun! Okej, kuta då bara. Kubba! Jag gör det. Skit i kronan! Jag pratar med mig själv. Nej, varför kom inte jag in? Det är ont om tid. Det är ju det. Ja, nu är det så. Åh, såg du norrskenet? Det var fint. Ja, det var det. Det var grönt. Nej, jag hoppar över! Fan, vad nöjd jag är!
Såg du norrskene? Men såg det, var bra jag var. Ja. Det där. Jag hoppade över. Jag ska inte be dig om det, men det borde vara slow motion repris på hur jag snurrade mig upp, tog en 10 000-are och bara in your face, Peach. In your face, Peach. Oj, det var en lång väg. Där är en Bowser-staty, den ska vi ta lite bonusgrejer på. Ja, då får vi... Haunted house. Nej, det är spökslott nu. Ja. Spökhus. Fan, de brukar vara kuliga. Ja, de är lite jobbiga. Use minus to travel between worlds. Use minus. Ja, för fan heter minus på engelska? Minus. Är du pigg? Låste vi, var vi tvungna att betala för den här, eller? Jo, men vi kan ju ta 3 stjärnor. Senast vi betalade så tog vi 2 stjärnor. Chainlink hade vi charge. Men du, har du tänkt på att det är kort om tid? Ja. Ja, men just det. Hur man... Jag måste lägga upp någonting på svenska Reddit förresten. Ja. Om vad? Nej! Jag kunde inte slå. Vad ska jag lägga upp på svenska Reddit? En bild på Will Smith. Ja. Ja, måste du ta båda? Men... Måste du slösa om de här? Jag vill lägga upp... Nej! Då dör vi ju. Det är inte som... Nej! Första döden. Nej, det var inte alls första döden. Nej, första som vi... Kan man klättra på dem där? Det kan man inte, va? Du vet att det finns ett engelskt ord som heter blacksmith. Ja, smed. Ja, jag vill lägga upp en bild på Reddit, på svenska Reddit. Blacksmith. På Will Smith. Blacksmith. Ja. Om du skulle se det på Reddit, skulle du upvota då? Ja, om jag säger att det är du som har lagt upp det. Nej, men! Vad är det här? Det här var ju skittråkig bana. Nej! Kan man klättra på det här? Det kan man inte. Det var ju ringa. De behöver... Jo, du måste kunna klättra här. Kan du hålla i? Man kanske måste vara katt. Det är ju en specialutmaningsbana. Va? Ja, just det. Man får ju en katt här i början. Nej, nu fick du en svamp. Som sticker! Jag tog den. Men vi måste ju ta den här stjärnan. Kan du komma nu då? Jag är katt. Jo, men... Alla snubbar. Jo, men jag är katt nu. Jo, men alla snubbar. Ta det lugnt, alla snubbar liksom. Nu har vi missat. Kommer ringarna här? Jo, men det här... Nu måste... Hur gör vi det? Det här är ju... Det här är... Yes! Fan vad jag är bra! Nej, det är såna här! Hjälp! Ah! Nej! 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 Fuck! Skit! Tack! Dö inte! Jävla stressbana! Nu hoppar jag ner. Så, nu är jag lugn. Så. Skitbana. Fick vi en stjärna, eller? Ja, men okej. Inte slut än, eller? Mår du dåligt? Men det här var kul. Nej, kolla! Vad stressad jag blir. Kolla, jag blir så stressad. Jag sticker jag bara. Jag bryr mig inte nu. Ah! Okej, det där var inte ett dugg bra att jag skrek så där. Det här då, där vet du rör jag. Ja. Vart fan är jag då? Nu missade jag någon stämpel. Jo, jag fick stämpel. Nej, du tog stämpel. Bra. Nej, ingen är katt. Nej, men kom nu. Tiden kommer också gå ut. Där är en stjärna. Shit! Vänta, jo, så här gör man. Så här va? Nej, jag nådde inte den! Men om jag bär dig... Man hade varit tvungen att vara katt. Och nu tappade jag hatten. Kolla vad... Jag blir så stressad! Jag blir så stressad! Nej, kolla! Jag kan! Det var jättesvårt! Nej, nej, ta den inte! Nej, ta den inte! Nej, Ludde! Nej, jaha. Det här är ju förutmjukande. Jaha. Jag kan inte dö nu, eller? Nej. Jaha. Förlåt. Jag tänkte inte på det. Det var dumt av mig. Fick vi den redan nu? Ja. Men fan, hade vi dött så mycket då? Det är ju det att bilden rör sig som är så jävla jobbigt. Ja, scrollande bild. Vad är jag nu då? Var inte jag odödlig, sa du? Ja, men du, om du ramlar ner så ramlar du ändå ner. Men jag svävar ur bild. Nej! Jag skulle ju ta stjärnan! Och jag hade ju tagit vit. Men det var bra att vi dog. Ja, vi ska inte ta den där jävla. Nej, fan.
Hör det, Tobbe! Nej! Vi har ett liv kvar, det kommer bli game over. Nej, men nu ska jag vara hardcore gamer. Nej, men det är lugnt, Ludde. Jag är hardcore gamer nu. Chilla. Oh. Men, ja. Varför gjorde du inte katt? Va? Jaha. Bra. Ja, men det är lugnt. Nu ska jag vara hardcore gamer. Nu dör vi ingen där. Nej. Nu är det tungare. Nu ska jag ta det lugnt. Jag tror du trissar upp mig också. Men det här! Vad gör de liksom? Hur? Vi har noll liv kvar. Vi kommer att vara tvungna att spela om från början. Oh shit, jag trodde bara vi förlorat liv när båda där. Så är det ju inte. Nej! Shit! Det är ett jättesvårt spel. Oh, vad är det här? Det är ett jävla svårt spel. Det är skitsvårt. Fan. Jag behöver inte den här. Jag är ju bara så här. Okej, den här banan ägde ju sönder oss totalt. Känner du vad sönder vi är på insidan nu? Vad blev vi? Sönder på insidan. Trasiga. Nej, vi är sönder. Ludde, kolla! Kolla! Ajo. Duktig du är då. Såg du det där, Tobbe? Det handlar ju bara om vem som var minst sämst. Inte jävla spökslut. Sus. Oj, du fick 5 extra liv. Boom. Ja, vem är powerplay nu? Jag bara upp, ner, B. Det var jätteskillat av dig, Ludde. Ja. 5 liv bara sådär. Upp, ner, vänster. Ska vi gå in här och kolla vad det är för något? Vi får ju säkert P.U.s. Vad fick vi? Ja, stämpel. Åh, ledsen. En ledsen Zelda. För att hennes pappa skrämmer henne i en läskig källargång. Ja, vilken tar vi nu då? Den? Eller ska vi gå till spökhuset? Ja, den här. Jag gillar inte spökhus. Nej, inte jag heller. De brukar alltid vara så här svåra. man måste tänka. Jag vet. Ah, spring! Va? För livet! Spring! Speedrunna! Det är ingen tid att förklara. Spring. No time to explain. Grab a cactus. Nej! Nej! Nej, inte! Fast det spelar ingen roll. Okay. Har du inte sett den? Nej, vad? Den tycker jag är rolig. Har du sett den? Memen. No Nej. Time to explain. Grab a cactus. Vi fick ingen stjärna på den här banan, kan jag säga. Nej. Ingen stjärna. Fick. Men vi förlorade ett extra liv. Jag tror vi pratar alldeles för mycket, Ludde. Hur menar du då? Jag tänkte att vi skulle vara lite tysta och låta spelet tala för sig själv. Men vi kan inte det, vi kan inte hålla käften. Oj, kolla vad jämnt. Vem vann då? Jag. Dum fråga, Ludde. Ja. Åh nej, nu kommer Kamek. Där, Tommy och... Ludacris. Ah, okej. Okay. Det är ungefär samma. Ja. Men du drar igång utan mig. Ja. Jag måste socialt nätverka här. Ja, vad bra. Ja, det var en sån här. Vad är det här? Haha! Vem har kronan nu då? Ingen. Ja, jag fixade. Kolla vad bebisar de är. Ja. Speciellt Peach. Hon ser jättebebis ut. Nej, det är lugnt. Jag fixade det där. Både du och jag blev skadad, men... Sa hon awesome? Ja, kanske hon gjorde. Jag vet inte. Awesome. Ja, du spöar han. Ja, då. Kolla. Kan han sitta där? Det spelar ingen roll att han har glasögon. Ja. Ludde-referens. Ja. Nej! Vad fan? Men varför? Hur är det ens möjligt? Hur är det möjligt? De frågar sig gång på gång. Okej, men nu kommer vi dö. Hur är det möjligt? Vem är den rätta av dem?
Nej, alltså alla tre är rätt. Nice. Ska du höra om hon säger awesome nu då? Nej, man får inte se poängen igen. Jo, nu. You're awesome. Det säger hon. Jag vet inte. Opossum. Nu ska vi gå ut härifrån. Opossum. Jag tror att det är exakt det hon säger. Opossum. Kom igen nu. Nu är det grönt gräs mitt i vintern av någon anledning. Opossum. Självklart är det hon säger. It makes perfect sense. Nej, men titta. Här kan ni ligga och sova. Ska vi försöka att inte döda dem? Som en annan moderat. Vafan? Nej, de vaknar direkt. Typiskt moderater. Här kommer arbetarna bara. Ja, precis. Här kommer rörmokan. Jag är ju för sig jävligt aristokratisk. Nej, men här kommer så här. Här kommer så här. Oj, jag trodde att jag var Mario. Här kommer vi och så här klassblandar. Och då blir de upprörda. Hur man sjunker. Jag vill bli stor. Ja, tack. Båda blir stora. Hur kan du bli? Jag tryckte på minus, så att svampen som vi har sparat. Ja, du sa. Ja, alltså om du dör, då förlorar jag också ett liv. Jävla cheap chips. Vad är det här för något? Jo, nu. Oj. Gröna mynt. Nej, vad fan! Fan, ja. Nej, det var inte alls gröna mynt. Det är bara för att de gula mynten är under vatten. Ja, under blått vatten. Så då ser det ut som att de är gröna. Ah! Oj, kolla. Kan vi upp här? Kan vi upp här? Men jag har inte tid ord. Fan, vi missade mynten där uppe. Det är därför man ska plocka tid sådär. Ja. För det är jävligt snålt om tid från början. Kan du släppa mig? Nej, jag kan ta loss mig själv. Jag kan inte släppa dig. Annars inte dumpade mig. Jag har gråtit mig tillsammans varenda natt. Oj, man kan göra rumpopp under ytan. Nu jävlar är jag farlig. Nej, ta inte den där. Tack. Nu jävlar. Kolla. Har Peach varit så här i något spel innan det här spelet? Kolla, fiskar! Kolla om de flyttar på sig. Kolla! Ja, de flyttar! Kolla! Oh shit! Next gen! Så jävla AI. Kolla, de här också, blåa fiskarna. Nej, du vill inte lyssna. Sprickor i väggen, Zelda. Har du någon bomber på dig? Nej, men här ska man ju gå in i väggen som Link gör till andra världen. Ska de här flytta på sig? Ja, kolla. Next gen. Det är Wii U-processorn det där som klarar sånt här. Den där Nintendo-processorn, du vet. Nintendo-professorn? Nintendo-processorn. Det är också. Det är Nintendo-processorn. Det är Nintendo-professorn som skapade Nintendo-processorn. Ja, det är det. Vi känner ju Nintendo-professorn. Ja, jo. Borde tab. Gör en motherfucker. Fan! Det är ju lättare för mig att pika hoppet, för jag floatar. Va? Va? Det är ju lättare för mig att pika hoppet, för jag floatar, vet du. Opossum! Men det är som Mario, han säger också väldigt konstiga saker. Där, ska vi gå och ta pengar? Okej. Ska vi gå och ta pengar? Men alltså... Han säger Mexico! Mexico! Opossum! Mexico! Jättekonstigt spel. Boom, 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 boom. Skitbra, Tommy! Vadå? Jag fick två. Massa pengar. Ett extra liv. Ja, bra. Inte illa. Det behöver vi. Inte illa. Vi har inte fått game over-skärmen, va? Nej, det har vi inte. Tänk om vi lyckas. Utan att få game over. Fy fan. Power gamer. Vilken tar vi nu då? Röret. Ska vi ta röret? Ja.
men det här ser ut som att vi ska åka. Det här ser ju skitsvårt ut. Nej, vi ska åka någonting nu. Kommer det pingvinmusik igen, tror jag. Must. Mountain must. Ja, det är som Mario Kart. Åh, hör musiken! Nej, men! Du vinner ju, du. Vänta på mig, Ludde. Det här är inte en tävling, Ludde. Ludde! Det är inte en tävling. Men vi får, ja, men... vi får inga stjärnor. Det var ju skitroligt. Nej, jag missade den. Det gjorde jag också. Det är orättvist, vi är ju långsammast. Nej! Sköldpaddan vinner igen. Får inte jag vara med eller? Fast när man kommer till en sån här, då börjar ju alla på samma sätt. Nej, stjärnan! Hur fan skulle du ta den? Vad dåliga väl är det. Ja. Det här var jätteroligt, tycker jag. Kolla vad du svävar för. Nej! Yes! Nej! Jag hade ingen fart när jag hoppade. Tog vi en enda stjärna? Nej. Vi klarar banan. Ja. Kul, kul, kul! Ja. Och det här är en sån där sak som vi säkert aldrig kommer att se igen. Nej. Och lika de här skridskorna också. De kommer säkert aldrig att se du, igen. Du, det här är äckligt. För jag skulle ta upp en jordnöt på bordet. Ja. Och den var alldeles blöt. Så den här har du spottat ur i din mun. Det, ja. Kolla, kolla. Ser du slem? Det ser ut som en snigel och kryper här. Kolla, kolla, kolla. Ja. Äckligt. Ta bort den där. Åh, men. Vad fan. Okej, vi kommer ju ingenstans här. Det här var ju bara en bonusbana. Ja, men ska vi ta den igen? Nej, jag orkar inte. Ja, den här kan vi ta sen och jag försöka plocka stjärnor. Jag förstår inte ens hur man skulle göra. Då är det dit vi ska. Det här tog vi inte heller en enda stjärna på. Nej. Nu får vi skärpa oss. Ja. Nu är det mer stjärnor och mindre allt annat. Jag vet inte, vi gör ingenting. Switchboard balls. Nej. Hej då. Men vad fan? Det var ju såhär jätte... Men vad fan? Den där jävla getingen är så jävla ute efter mig. Shit, hjälp mig Ludde. Den är ute efter mig. Men vad fan? Jag orkar inte. Den kommer attackera mig. Shit! Det här var snyggt. Va? Skojar du med Hans? Men vad fan? Kolla vad jag kan, Ludde. Kolla. Tittar du på mig nu? Ja. Tittar du? Nej. Du. Ja. Kolla nu då. Kolla. Ja. Så man hoppar när man gör den där spinattacken. Då hoppar man iväg jättelångt. Ja. Vart... Vad är det där då? Vänta, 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 jag har saker här. Jag tar dem så kommer en stjärna. Det är en konstig sak. Elektricitet. Allting ska gå med elektricitet. Pop, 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 top, top. Jag väntar på dig nu. Har du hört den? Ja, det har jag. Vi har inte tagit någon stjärna än. Nej, men det blir ju ingen skoja. Här är en stjärna. Man klättrar upp här och ställer sig så här. Det blir en stjärna. Bra. Ska vi... Ja, ah, då... Problemlösning. Akta dig för elektriciteten. Här finns det säkert en stjärna. Ja, ah, kolla! En sån här. Du dödade ju den där. Ja, nu kommer vi åka ner. Ja. Som en berg- och dalbana. Och vi har inte hittat någon stjärna här eller? Nej, jag tycker. Oh shit. Stjärna.
Ja, här måste du få en stjärna. Alla stjärnor finns här. Nej. Du gillar inte sån här, va? Fast jag tror att man ska. Okej, okay, jag kommer få vara med. Jag får verkligen inte vara med. Var en stjärna? Ja. Ja, men det visste du. Jag fick inte spela där. Nej. Det var en cutscene för mig. Wee! Ah, de rör sig! Jag kan väl få den som är här då. Döda den där. Ja, men. Kan vi ta det lite? Nej. Nej, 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 nej! Den där har vi varit duktiga på. Ja, det har vi. Shit, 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 shit! Men vänta! Jag sköt ju! Ah! Var jag? Jag ramlar ner. Ramlar du ner? Ja. Nu är det jag som får göra det här. Nämen! Det där var ju lite billigt. Nämen, vad gör du nu? Jag gjorde inget. Vi ska göra så här. Akta dig. Åh, vad duktig jag är. Eller? Det är lugnt. Det är lugnt. Nej. What the fuck? Nej, men det var det att båda hoppade på den där. Ja, så du ändrade, du gjorde fel. Ja, ja. Det var jag. Som vanligt. Det där gillar jag. Fan, vi har inga... Reserver. Nej. Men då tar vi den här igen då. Men, kom nu. Det är lugnt. Nej. Alltså, de flyger ju de jävlarna. Jag vet inte, det är svårt att träffa dem. Där. Hur du menar? Där var jag inte med för dem. Du hoppar. Ska vi göra att jag hoppar? Ja, du hoppar. Jag hoppar. Ja. Hoppan. Tjena hoppan, hur är läget? Det är bra. Ja, hoppar lite grann. Har en hopp? Jag behöver lite hopp, vet du. Har en hopp? Åh, oh, jävlar! Vad händer nu då? Vi ska inte åka uppåt, vi ska åka neråt när vi kommer till den. Jo, men... Fan. Är det så här det ska vara? Det kommer bli game over nu. Ja, oh, shit, vi har noll liv. Mm. Hör det, Tobbe. Vi ska klara spelet med noll liv. Ah, kolla! Ja, fan. Men dö en gång nu då. Vi ska ju ha noll liv hela tiden. Det ska vi inte. Men det får vi till här. Om du kan göra det. Så. Men varför får inte jag? Skjut dem där nu då! Det går inte. Jo. Åh, oh, shit. Ah! Du är fortfarande hoppan. Ja. Nej, hoppar för tidigt. Nu ska vi neråt. Nej, det ska vi inte. Nu ska vi neråt. Det blir Indiana Jones. Indiana Jones! Hopp! Jag såg en stjärna till vänster som jag missade. Det är lugnt. Ja, du klarar banan. Fick vi en stjärna? Alltid nåt. Alltid nåt. Ja, och jag såg en som vi missade. Det där var en svår bana. Nu börjar det bli svårt. Ja, jag vet. Det är på värld tre. Ja. Power player! Fan. Titta vad min kuk är mycket större än din här. Och mer rosa. Ja. Min är såhär röd. Lite äckligt. Röd, det ser lite irriterad ut. Jag måste köpa en slags salva, tror jag. Ah, yes! Ja, men då går vi direkt till slottet. Nej, men vi kanske får extra liv där borta. Okej.
Det är svamphus. Och där får vi... Ja, det också. Då får vi lite... Money making. Beastie Boys. You know. Ja. Kan jag få göra det här nu då? Okej. Okay. Bon. Är du beredd då? Bo. Tio. Bra, blöda. Det var det minsta mängden mynt vi någonsin fått. Men jag tänkte. Men åk till svamphuset nu. Okej. Okay. Vad gör man här nu då? Vi tog det stora förut, ska vi ta det lilla nu? Bra. Nej! Men de ligger ja, där. Ja, de ligger där. Fan vad vi är djur nu. Du är så jävla mycket djur. Ja, kör då. Nu är det dags för slott igen då. Om vi kommer in. Jag vet inte hur många krävs. Jo, men den är öppen redan. Du, jag är ganska cool. Jag kommer alltid in. Behöver inte stå en jävla... tåg! Tutut! Mm. Så nu har det varit bil... pansarvagn och tåg. Har det varit tåg i Mario-spel förut? Inte som man har gått på, vad jag vet. Men... Ta stjärnan! Men vad fan, nu är inte jag djur längre. Mario är alltid ett djur. I sängen. Nu är jag djur. Vad fan är det där för propellerskallar? Målsökande shit här, är det? Och det är du som är målet. Kolla, de har öron! Nej! De har kattöron! Nej, veva de här! Dö inte nu, vi ska klara av det här nu, för nu har vi tagit två stjärnor. Fuck, de är ju mycket snabbare än jag är. Det här är ju svårt. Ja, men nu måste vi fokusera. Vi får inte hålla på och snacka och hålla på. Vi jiddrar för mycket. Var det din mage? Ja, då. Det känns lite James Bond. Så jag var på tåg. Jag tänker mer Indiana Jones att sitta på tåget. Där exploderade Tänk allt. Musiken också, att det låter som Indiana Jones. Tredje stjärnan är här i. Ja, tredje stjärnan är ju lådorna där som jag missade. Ja, det var. Oh shit, jag råkade. Ah, ja, några mynt. Vi går tillbaka här och tar lådorna. Men du dum! Nej, det var ingen. Men där är ditt fel. Ditt jävla Va? Fel. Va? Ah, jag skulle ta det där. Okej, nu är det boss. Och vi är små. Och nej, hon kommer kasta den där. Ja. Fan vad ninja hon är. Såg du det? Fuck! Det här var svårt. Okej. Jag tar den här, ja. Jag tar den här, ja. Ja, det var rätt du, eller? Jag tar den här. Nej, fel. Den är till höger. Ja, jo, men de andra är lite genomskinliga ju. Jag sprang in i henne. Där gjorde jag en Linus. Nu har vi noll liv. Jag får inte vara med längre. Ah. Jag får inte vara med längre. Ah, ja. Snyggt jobbat, Lydia. Tack, Tommy. Jag måste sluta äta nötter. Ja, sluta spotta dem på mitt. Ja, men är det för att vi har noll liv nu som jag inte får med längre? Kommer få vara med. Jag fick ju fem. Jag dog ju och försvann ju. Annars kommer jag pausa hela tiden om inte jag får med. Men jag försvann ju. Där bakom blocken ser ut att finnas. Och så tar jag en. Fy fan. Alltså jag... När det väl gäller, vet du. När det väl gäller. För det där var jätteviktigt. Nej, men alltså jag klarar av. Jag var liten. Jag klarar av boss, fan. Ja, jag hjälpte ju. En gång. Ja. 33%. Sen blev jag själv liksom. Mm. Hur kändes det? Kändes bra. Om du själv? Ja, nej, men alltså jag behövde det. Okay. Kändes bra för mitt bra ego-boost. Två stjärnor på bossbanan också. Ja, det är inte illa. Nej, fan alltså. Om vi bara kunde... Ser du det, Tobbe? Grinda lite extra liv också. Ja.
Ja, det är inte som i tidigare Mario-spel när man har haft en uppsjö. Nej, men vi får väl 5 extra liv i början av nästa värld nu, antar jag. Ja. Då är den världen avklarad. Ja, men vi kilar vidare och ser vad nästa blir. Vi teasar lite inför morgondagen. Jag gör ingenting, eller? Jo! 5 upp! Kolla, skills. Men nu får vi se till att hamstra lite. Fast blir game over. Ja, vad gör det liksom? Ja. Alltså, det är inte det som är poängen med Mario-spel. Du. Nu blir det fest. Mario Party blir det. Skön musik. Ja. Och nu blir det en kork i röret. Vi är inte färdiga med World 3 än. Vad brukar du kalla för en kork i röret? Nej, men vadå? Är vi inte färdiga? Jo, för idag. Är vi där? Ja. Men det är, vi är fortfarande i World 3. Ska vi? Ja. Ska vi? Tekniskt sett är vi fortfarande i World 3. Ja. Så, rätt ska vara rätt. Rätt ska vara rätt. 3B. A banquet with histocrat. Eller en banquet. Okej. Okay. Jag vet inte. Tack. Jag är redan stor. Som pojken sa. Oh, vad snyggt det är. Varför hoppade du, eller? Ja, det blir det. Åh, jävlar du. Det blir en extra boss. Akta dig för de där, för du kommer dö. Akta dig för de fallande stenbumlingarna. Kolla där. Hoppa upp och ta pengen. Ja, just det. För nu ska vi... Nej, ska man hinna det, alltså? Det gör inte jag. Nej, okej. Okay. Jag är kissekatt. Kan du klättra dig då? Det kan jag. Härligt. Det är som en sån här... Åh, musiken. Det är den jag spelar med trailern. Men den här hade vi kunnat gått förbi om vi velat. Nej, det var en kork i röret. Ja, det var en kork. Ta kattbjällran där till höger. Jag springer så fort jag kan. Du är överåt. Nu är det Tommy Show. Ja. Nu är jag som... Jag står och hänger här, ja. Visar mina skills. Men jag är ju katt. Ja. Kom igen. Och alla snubbar. Ah! Look who's cat now. Kolla, ser du jag hoppar på huvudet? Jag bara, här har du en jävel. Du hackar på den minsta också. Den ger du på. Hörru, innan du går ner i röret nu, ta stjärnan. Och alla mynt. All right. Pass them. All right. Och vad snyggt. Men jag går till vänster först och kollar vad det finns där. Det är bara lura. Absolut ingenting. Men Ludde, jag är långsam. Nej. Jag måste ju få nå poäng. Ha! Hur fick jag göra så? Ha! Ja. Ha! Ska du höra när han säger miau då? Nej, men det är ju bara när man kommer själv. Eller om båda. Charles Martinet, som han heter, säger creepy miau. Är det fortfarande han? Det är fortfarande han. Det är coolt. Han var även drake i Skyrim. Ja, jo. Och så. Han är lite ditt i natten. Bittrip var ni med också. Kolla hur många stjärnor vi har. Ja, räcker med 60 på dragspel. Ja, åker korken i rövet. Det var ju det, ja. Så är det rövet. Så är det. Det är lite som när jag ska skriva... En vilda västernvärld. Vad var det för något jag skrev? Något ord som jag skulle skriva, men så skrev jag analet. Antalet. Ja. Men imorgon, då tar vi oss an värld 4. Ja. Så ses då. Hej.